Vanligt vitt formbröd. Det är väl det mest användbara man kan ha hemma. Det går att äta som det är till frukost. Man kan rosta det och man kan göra brödkrutonger av det. Det går jättebra att göra ströbröd av det när det börjar bli gammalt också. Gäster säger ofta att de vill ha grovt bröd när man frågar om deras smak. Men sen när de väl kommer så är det vita brödet som går. Vitt bröd ska vara lätt att baka. Inte en massa krångel tycker jag. Då orkar man ändå inte göra det till vardags. Jag har hittat på ett recept med ägg och smör i formbrödet som gör det lite fylligare i smaken. Och det gör att det doftar pannkaka när man rostar det. Det har en underbar arom. Ingen kryddning för övrigt. Och ja, vi kastar oss väl rätt in i bakandet. Det börjar med att mäta upp grejerna som ska vara i degen. Det enda man behöver vara riktigt noggrann med det är salt. Och därför så brukar jag väga det. 10 gram kan vara lagom ungefär. Det är 2 teskedar med mitt salt. Alltså en knapp matsked. Och sen lika mycket socker. Det går bra att mäta det med en tesked också. Men vill man vara riktigt noga så ska man förstås väga. Och så, men man kan pröva vad man själv tycker är lagom salt också. Folk vill ha olika sälta på sitt bröd. Men tar man för lite salt så smakar ingenting. Sen skär jag smöret i mindre bitar så att det ska gå att arbeta sig in i degen. Ni ser det är ganska kallt smör. Det är inte så noga. Sen tar jag de blöta ingredienserna. Vi börjar med att knäcka i 2 ägg. Och ägg ska ju väga ungefär 50 gram styck. De här väger lite mindre. Så när jag hällde på 4 deciliter vatten blev det inte riktigt 500 gram på vågen. Så jag fyllde på med lite extra vatten. Det tror jag var helt onödigt. För jag fick fylla på med lite extra mjöl någon deciliter sen. För jag tyckte det såg lite för kladdigt ut när degen bearbetades. I hushållsassistenten. Vi gör det enklast möjliga. Vi lägger alla grejerna i en skål bara. Och sen får maskinen köra ihop det till en deg. Man kan kanske göra det för hand också. Men det är ganska jobbigt för degen ska bearbetas rätt länge. Här kommer mjölet och vi använder proteinrikt mjöl. Det finns ett vanligt mjöl som heter vetemjölspecial. Det här är Manitoba Cream från Ramlösa Kvarn. De innehåller ungefär 12 gram gluten per 100 gram mjöl. Vanligt mjöl innehåller 10 gram. Så att det här är lite proteinstarkare och det gör att brödet blir lite segare och mindre smuligt. Ett halvt paket jäst är 25 gram. Man skär det diagonalt så det är lätt att halvera det. Och så salt och socker och så i assistenten på ganska låg hastighet till att börja med. Och sen när degen har gått ihop så kör man på medelhög hastighet. Och sen ska degen vila en halv till en timme tills den dubbleras i storlek. Det glömde jag bort. Så här skyfflar jag ut degen på bakbordet. Utan att den har fått vila eller första jäsningen kallar man det för ibland. Och det kommer jag inte på förrän efteråt. Så att här blir det ett experiment hur degen eller hur brödet blir när man slarvar med jäsningen. Jag ska jämföra det i slutet av den här videon med ett bröd som har bakats korrekt av köksmästaren och knådats ordentligt och formats ordentligt och fin. Ni ser, jag bara häller upp det, gör det till en lång korv för att lättare kunna se hur jag halverar i 2 lika stora bitar. Sen gör jag en väldigt slarvig så här hopvikning bara och rullar ihop brödet så gott det går. Mycket mjöl på bakbordet för det är en kladdig del, den ska vara kladdig. Och när jag tycker jag har fått en lagom korv som är lika stor som formen
så lägga det i en välsmord form. Man har det igen när man ska ha ut bröden sen, så är de lätta att ta ur om man smörar ordentligt. Jag använder smör, man kan säkert använda sån här spray också. Här gör jag det andra slarviga brödet. Viker ihop lite grann så det ska bli jämntjockt här. Formar till det bäst jag kan. Jag ska visa hur slarviga de är sen i formarna. Så där ser det ut. Inte särskilt imponerande. Ni vet, det finns massor med regler för hur man ska knåda så att det blir spänning i degen och såna här saker. Jag struntar i allt sånt, utan jag bara formar till det slarvigt, lägger det i de här formarna. Och sen ska du få jäsa till åtminstone dubbel storlek, kanske 3 gånger storleken. Och det tar en timme eller 2. Så får man ha lite tålamod. Man täcker över de här med en duk och sen stänger jag av köksfläkten, som ni ser, så är spisen eller hällen alldeles bredvid, så att det inte blir drag där. Så här ser det ut när jag jäst. De genast mycket vackrare när jag formar dem. Fina och runda, och sen sprayar jag lite vatten på dem. Jag inbillar mig att det blir lättare för degskorpan att expandera under gräddningen då. Men det behöver man inte göra. Det gör inte våran köksmästare. Och hans bröd blir minst lika fina. Och så in i ugnen. Det tar en halvtimme, tre kvart. Kanske 35 minuter eller något sånt. Det beror ju mycket på formarnas storlek och form. Jag sätter ugnen på 250 när jag ställer in dem. Och sen drar jag ner den till 200. Jag vill ha dem ljust gräddade. Här ser vi att jag mäter temperaturen efter gräddningen. 97 grader ska det vara inuti. Men det är också lite överkurs. Jag tror det räcker bra om man ställer in dem en halvtimme. 40 minuter eller något sånt. De är lätta att tömma ur. Om man har vantar på sig så man inte bränner sig. Och sen slår jag in dem i en bakduk. Vardera. Det är lite fumligt här. Dels är jag lite fumlig av mig själv och dels är det svårt att jobba med vantar på händerna. Här ser vi hur fint brödet har tagit färg runt om. Botten och sidorna också. Jag tycker det där är en lagom färg. Vill man ha mörkare färg så kör man på 225 grader. Och då kanske man kan dra av 5 minuter på gräddningstiden. Nu kommer provet här. Vi skär upp brödet och ser hur det ser ut. Porigheten, som man säger. Det har blivit jättefint tycker jag. Det verkar inte ha tagit skada av att jag glömde bort en jäsning. Här är en jämförelse. Nej, här är ännu en bild av brödet. Sen kommer en jämförelse. Här är den. Så här till vänster har vi köksmästarens bröd och till höger mitt bröd. Det vänstra brödet har fått jäsa 2 gånger. Sen gör jag så att jag halverar mina bröd och fryser in. Därför att det går inte åt så himla mycket här i hushållet. Då håller de bättre. Pröva baka ditt vardagsbröd också. Det är jättegott. Ha det så bra. Vi hörs.